under matchens gång här. Nu sätter vi igång den här matchen och Örgryte mot Skövde här på Gamla Ullevi den här eftermiddagen. Här då. Där kommer chansen och då har vi 1-0 för ÖIS. Och det är Dahlqvist. Vem annars? Ja, det är ett mycket vackert fotbollsmål det där. Och så snyggt avvägt. Dessutom har ökat på hemma mot Öster. Leder 2-0 nu. Här då. Nu kommer han. Hagrin Sangré. Och här öppnar det upp sig väldigt mycket. Dahlqvist och nu rullar de upp och Bergkrot kan skjuta. 2-0. Niklas Bergkrot. Riktigt nöjda med vad de har fått se i den här matchen. Det är inte bara resultatet då, utan det är ju spelet. De har ju spelat så ruggigt bra. Och Ackerman blir fälld där. Vad händer? Blir det någon straff? Ja, det blir det. Det är straff. Fröjd. Ska det bli 3-0 också, då blir det jubel på läktaren. Ja, det blir det. Även om Fröjd är där och nästan kan freda målet. Han kastar sig åt rätt håll, men det är väl placerat det där av Jonathan Asulaj.